farmen Hannan, därför valde jag Viktor till storbonde. Viktor är veckans storbonde i farmen 2023. Nu berättar utslagna deltagaren om varför det egentligen blev just Viktor som fick det ärofyllda uppdraget. Det har varit en händelserik och dramatisk säsong av farmen hittills. Bland annat har det blivit starka känslor i ett kärleksdrama och två personer spreds ett romansrykte om. Dessutom har sex personer valt att lämna tävlingen självmant. Jag tycker att de som lämnar och bara ger upp så där, det är ju amatörer. Det är förlorare, det är losers och det tycker jag. Då finns det andra som hade kunnat vara med, jag tycker det är tråkigt att folk lämnade hejvilt, har Viktor tidigare sagt till Hänt. Med andra ord är Viktor inte ett stort fan av folk som hoppar av. I gårdagens avsnitt var det första gången på två veckor som en person faktiskt lämnade rent tävlingsmässigt. Denna personen blev Hannan El Abta, 28. Hannan tvingas lämna farmen. Hannan har tidigare berättat om den tuffa kampen i tinget där hon mötte Sandra Öder, 28. Jag höll ut till det sista, alltså jag hade så ont i mina fingrar och min vänstra arm hade gett upp. Jag bara kände, åh nej, förklarade hon för Hänt. Det blev Hannan som fick lämna farmen och när man åker ut har man ett sista uppdrag, nämligen att utse nästa veckas storbonde. Hannan valde Viktor Bergström, 28. Nu berättar Hannan för Hänt varför hon egentligen valde Viktor, för de hade knappt pratat med varandra under tiden som de var på farmen tillsammans. Nej, men alltså det började ju med att jag misstänkte de två pakterna och så bekräftade ju Sandra det. De körde ju ut mig. Då kunde ju inte jag gå och välja dem då ju. Jag ville ju hellre gynna den andra pakten då, säger hon till Hänt och fortsätter. Men sedan är ju Viktor skön också, det ska bli väldigt kul att se hur han hanterar storbondeskapet. Kände ni varandra bra? Nej, vi hade inte pratat någonting om det här. Jag och Sandra klickade ju bra hela tiden men Nebba och Sebbe umgicks ju bara med mig de sista dagarna. Därför valde Hannan Viktor till storbonde. Med andra ord kände sig Hannan sviken av sin pakt och hade egentligen inget annat väl än att ge storbondeskapet till den andra pakten. Men varför just Viktor? Ja, men han hade ju tre amuletter, han fick ju fyra då med storbondeskapet, vilket betyder att han fick flest amuletter, och då blir ju han ett större hot för den andra pakten. Det var absolut en tanke jag hade, säger Hannan och berättar. Jag tyckte om alla där, men Viktor är ju en skön kille. Jag är jättenöjd med det valet, det ska bli skitroligt. Viktor och Hannan har inte direkt någon kontakt idag, men när de sågs igen tog han tillfället i akt att tacka henne. När vi träffades på finalen så berättade han då att alla blev chockade och han tackade för storbondeskapet, säger Hannan.